Och denna övning känner vi också igen. Väldigt upptagen med att kolla dem på redskapet så att tyvärr inte filmade någonting när våra pojkar jobbade på redskapet. Nu är det bensinbollsträning. Här ser vi Andreas som jobbar. Nu. Kilo ska vara snabb på fötterna. Inte ta slagen i huvudet. Bena! Ja, det är bättre. Ja, det gör han. Där han tar sig ur alla situationer, den här killen. Ser vi skillnaden vad vi ska jobba på. Vi är för orörliga, speciellt har tjatat på hen och är lite för stel över kroppen. Det är inte lite, alldeles för stel. Det är så följsam man är här. Han följer med även fast han kan vara för nära eller fel så håller han med kroppen.
Här kördes större morgonträning den här lördagen för elitgrupperna. Styrkeövning, tyvärr hann jag inte filma det. Men det är bara också klättrar de upp de där stegarna där. Trappstege. Спасибо, Василий, что вы тут, что вы перешли на дорогу. Спасибо.